Okej, så att idag ska vi prata om återsändningsprotokoll, eller på engelska ARQ som står för Automatic Repeat Request, tror jag. Någonting sånt. Man säger bara ARQ nu för tiden. Men innan vi sätter igång så några meddelanden då, administrativa. Quizar med svar finns nu på pingpong, alltså de som ni har gjort redan, inte de som kommer förstås. Så att om man vill titta på dem igen så finns de där. Övningen nästa fredag, det vill säga ja, ganska precis om en vecka. Jag vet inte om det var 1-3 eller om det var 3-5. Vi ställer in den för att vi har kanske inte riktigt med material för att motivera den. Och så spar vi lite tid åt er också. Kan ni tenta läsa eller någonting sånt istället. Men sen så är det ju projekt som gäller nu kanske, och det är ju fram till onsdag nästa vecka som man kan jobba på det. Så deadline är på onsdag. Ja, då är det torsdag. Ja, då har jag skrivit fel. Ja, det är kolla det då för säkerhets skull. Jag skrev det här utan att kolla det. Det är jättebra. Så det kanske inte stämmer onsdag, det kanske är torsdag. Och sen så i och med att vi ligger lite efter schemat här så tittar jag igenom vad som vi kanske kan klippa bort utan några stora förluster. Och några delar här kändes som intressanta men kanske inte lika relevant som andra delar. Så att de här delarna utgår ur kursen nu. 5.3.2 som är om ja, egentligen tidsåtervinning. Lite om TCP 533. Det är möjligt att vi kommer tillbaka och pratar lite om TCP i slutet på kursen då. Så att det kanske dyker upp igen då. Men för nu så behövs det inte för tillfället. Och så klipper vi bort det här som handlar om point-to-point protokoll. Det är ett speciellt protokoll bara. Så att jag tror inte det ska ha några större påverkan på det är intressant, men om vi ska klippa någonting så var det här bra saker att klippa då. Så då gör vi det. Så att om vi då går in på det tekniska, en liten kort repetition av vad vi gjorde förra gången, så pratade vi rätt mycket om kodning för felupptäckning, och vi pratade om blockkoder, och blockkoder är någonting som binära blockkoder är någonting som tar en binär block in och producerar ett binärt block ut. Och de här bitarna som går in i blockkoden kallas för informationsbitar, nollor och ettor. Och det som tillsammans bildar de ett informationsblock som består av lilla k antalet bitar. Och ut från blockkodaren så får vi de kodade bitarna C. Och de tillsammans bildar ett kodord eller ett kodblock eller kodvektor. Samma sak. Och det är en vektor med lilla n antalet bitar. Och n här är större eller lika med k alltid för de här blockkodarna. Och det är för att alla utvektorer här ska kunna beskriva alla möjliga invektorer. Så det är en 1-1 mappning här. Vilket gör att för varje möjligt bitmönster in så har vi ett kodord ut. Och antalet bitmönster vi kan ha beror ju på antalet bitar i informationsordet. Och det är ju k-bitar, det vill säga att det är 2 upp till k möjliga kodord då. Och mängden av alla kodord kallas för koden. Och viktiga parametrar när det gäller, eller en viktig parameter när det gäller en kod är kvoten mellan k och n. Och k är antalet informationsbitar och n är antalet kodade bitar i ett kodord. Så att kodtakten, eller code rate på engelska, mäts i antalet informationsbitar per kodad bit. Så tolkningen är att om jag tar en kodad bit här, hur många informationsbitar bär den i någon mening då? Och det blir ju kvoten med antalet bitar här och antalet bitar där. Eller antalet bitar där delat med antalet bitar där. Sen kommer vi nästan uteslutande, i alla fall i den här kursen, prata om systematiska blockkoder. Och systematiska blockkoder är sådana koder där den första delen av kodordet är helt enkelt insignalen till kodaren. Så att de första k-bitarna här är precis de k-bitarna som vi skickar in. Här ska det stå k-1. Ser jag här nu. Okay.
Och de sista bitarna i kodordet då kallas för paritetsbitar eller checkbitar. Eller också ibland för redundanta bitar. Så de här bitarna bär ju ingen information som inte redan fanns i början här. Okay. Paritetsbitarna här är en funktion av de här bitarna. Så att om jag visste de här bitarna så kan jag beräkna paritetsbitarna med hjälp av den här kodaren då. Så, och, vilket gör att mottagaren då som får ett mottaget kodord som kan eller kan inte ha fel i sig kan enkelt kontrollera om ett bitmönster är ett kodord genom att bara ta de första k-bitarna, köra det genom kodaren och se om man verkligen fick samma paritetsbitar som man har tagit emot. Okay, så det är ett sätt att kontrollera om en bitvektor är ett kodord eller inte. Så därför så använder man oftast de här systematiska koderna för de är enkla att kolla. Det är enkelt att kontrollera att en bitvektor är ett kodord eller inte. Okej, okay, så vi pratar om någonting som kallas för hamningvikt. Och det är ungefär som en norm kan man säga. En vektornorm fast med binära vektorer. Hamningvikten hos en binär vektor är antalet ettor i den vektorn. Och hamningavståndet mellan två stycken binära vektorer är antalet positioner som skiljer de två vektorerna åt. Och det kan man beräkna med hjälp av hamningvikten genom att hamningavståndet, dh, stora h här för hamning, d för avstånd eller distance, mellan u och v, två stycken vektorer, det är antalet, nu har jag fortfarande felstavat här, antalet olika bitpositioner i U och V, det vill säga där de skiljer sig åt. Och det kan vi helt enkelt beräkna genom att ta U och modulo 2 plus V och ta hamningvikten utav det. Okej, okay, så modulo 2 eller X år, det är mellan två stycken bitar U och V, är lika med 0 om U är lika med V och 1 om U inte är lika med V. Ja. Så det här är liksom praktiskt att använda när man manipulerar kodord och sånt där. Att räkna antalet bitar som är ett i ett mönster och mäta avstånd mellan två stycken binära vektorer. Minsta avståndet är en viktig parameter hos en kod. Och det är helt enkelt minsta hamningavstånd mellan två stycken kodord. Så att man letar bland alla par av kodord och så hittar man det. De som ligger närmast varann i hamningavstånd. Och det är minsta avståndet. Eller matematiskt uttryckt så här. Och vi ska snart se varför det här är viktigt. Så att om vi skickar ett kodord C över en kanal. Så tar vi emot ett bitmönster. Låt oss kalla det för Y. Och det kan man alltid skriva som vad som skickades C plus ett felmönster. Och plus här modulo 2 addition. Och det här felmönstret här. E har ettor i de positioner där fel har uppstått. Och man ser där att så fort vi tar en bit och adderar en etta till den så flippar vi den helt enkelt. Så det blir så helt enkelt. Så att E här är felmönstret och den har ettor i positionerna där fel har uppstått. Och vikten av E då, det är antalet fel som har uppstått i ett kodord. Okej. Okay. Och mottagaren då, om vi använder det, mottagare för feldetektion, så vet mottagaren att det skickade bitmönstret är ett kodord. Så att om den ska kolla om det mottagna bitmönstret, om det har blivit fel i det eller inte, ett sätt är att kontrollera att bitmönstret vid mottagaren är ett kodord eller inte. Är det så att det inte är ett kodord, då måste fel ha uppstått. Om vi skickar ett kodord, och så tog vi emot något som inte är ett kodord. Då har fel uppstått. Så att det är så man tar beslut helt enkelt. Titta på de mottagna bitarna. Och så är det inte ett kodord så säger vi att fel har uppstått. Är det ett kodord så säger vi att fel inte har uppstått. Okay. Det finns en möjlighet att det har uppstått fel trots allt på kanalen. Som har flyttat ett kodord, det vi skickade, till ett annat kodord. Och sådana typer av fel kan vi inte upptäcka. Okay, så det är svagheten i det här systemet.
Så nyckeln är att välja en kod så att sannolikheten att ett felmönster flyttar en modifierar en kodvektor till en annan kodvektor, att den sannolikheten är oerhört liten. Det är det som är själva målet då. Och om man tittar på en kod som har ett minsta avstånd d-min, så kan man enkelt sluta sig till att alla felmönster som har en vikt som är mindre än minsta avståndet, de kommer vi garanterat att hitta. Och det är helt enkelt så att om vi har ett kodord här och flyttar oss ett antal i Hamming-avstånd som är mindre än minsta avståndet, så kan vi aldrig nå ett annat kodord. Okay, för kodorden är separerade med åtminstone minsta avståndet. Okay. Så därför så kan vi garantera att vi kan hitta alla fel där alla felmönster kan vi kan hitta alla felmönster om antalet fel i det felmönstret är tillräckligt litet. Och det låter ju rimligt då. Okej. Så att man brukar säga att om C är det sända kodordet, då kan vi hitta E, alltså E är detekterbart om C plus E inte är ett kodord. Eller hur? Om vi skickar C, så är C plus E där vi tar emot. Och så kollar feldetektorn om det här är ett kodord. Är det så att det är ett kodord, då deklarerar vi att inget fel har uppstått. Är det så att det inte är ett kodord, då deklarerar vi att ett fel har uppstått. Så att helt enkelt så kan vi hitta felmönster E om C plus E inte är i koden. Inte ett kodord helt enkelt. Så att det är det här egentligen som är kan man säga kontentan av, eller det här karakteriserar vilka felmönster vi kan hitta och vilka vi inte kan hitta. Så att det här ger vissa garantier, men faktum är att vi kan hitta massor med felmönster som har vikt även beroende på att kodordet är ganska glest i den här rymden. Så att vi kan hitta många, men inte alla felmönster som har en vikt som överstiger minsta avståndet. Men hur som helst, så det känns som en bra idé att ha en kod med ett högt minsta avstånd. Och skälet till det då är att sannolikheten för ett felmönster är större ju färre fel vi har gjort. Okay. Om man tänker sig att jag skickar ett antal bitar och över en kanal, så det mest sannolika felmönstret är att vi gör ett bit fel. Det näst sannolika felmönstret är att vi gör två bit fel, tre bit fel etc. Så att man vill att koden ska kunna upptäcka de felmönster som har låg vikt normalt sett. För det är de som uppträder med hög sannolikhet. Okej, för att summera då, en kod som ska vara bra, den ska ha vissa egenskaper. Vi vill att den ska ha hög minsta avstånd. Den ska ha hög takt. Och skälet till det är då att om den har hög takt, då är det relativt få paritetsbitar jämfört med informationsbitar, det vill säga att vi använder kanalens resurser på ett smart sätt, på ett effektivt sätt. Så att vi vill att kodtakten ska vara hög, och sen så vill vi, och det är kanske nästan det viktigaste här, vi vill att det ska vara låg komplexitet hos sändare och mottagare. Så att processen att koda ett kodord här ska vara enkel att realisera, och processen att kolla om ett bitmönster är ett kodord eller inte ska också vara enkel att realisera. Så komplexitet hos mottagare och sändare är väldigt viktig då. Och egentligen så kan man säga att det här minsta avståndet egentligen inte, det ger att vi har möjlighet att upptäcka vanliga fel. Så att minsta avståndet är väldigt viktigt. Men det finns andra egenskaper hos koden som gör att vi kan upptäcka också andra typer av typiska felmönster. Kanske alla när vi har ett udda antal fel till exempel, eller när vi har ett skurfel. Okej, och de koderna som används normalt, eller som används i många sammanhang, är så kallade single parity check codes. Någonting som kallas för internet checksum och sådana här CRC, cyclic redundancy check codes. Och de här CRC:erna är den bästa utav de här tre koderna då.
Och då undrar man ju sig förstås, varför använder man de första två koderna? Har vi något förslag? Om det här nu är de bästa koderna, varför skulle vi vilja använda något annat? Typisk quizfråga. Ja, vi går tillbaka här och tittar här. Liksom. Finns det någonting här i de här egenskaperna som skulle göra att vi kanske skulle välja internet checksum istället för en CSC? Ja, exakt. Precis, va? Så att den här komplexiteten här, alltså hur vi beräknar kodorden och vi kollar bitmönstrade kodord, de är olika då för de här koderna. Och då visar det sig faktiskt att för CSC så är det lämpar sig för en hårdvaruimplementering. Det är ganska enkelt att göra en hårdvaruimplementering för det. Men har man en generell CPU som ska göra många andra saker än att koda, då är det mer fördelaktigt att använda sig en internet checksum. De är enklare att generera då. Så det beror på om man vill göra det. Man kan säga typiskt sett att det beror på om man vill göra det mjukvara eller hårdvara, om vi förenklar saker och ting här. Så på länklagret, som typiskt implementeras som hårdvara, så använder vi ofta CRC. Medan i routrar och i hosts och sådär, som är mer generella maskiner, så brukar vi använda andra koder som internet checksum. Okej, så då ska vi gå in på det nya materialet då idag. Och det är något som kallas för Automatic Repeat Request, eller ARQ, eller på svenska återsändningsprotokoll. Och syftet här då, det är att vi använder de här protokollen för att tillhandahålla en tjänst åt lagret ovanför, där den tjänsten är att jag levererar, om vi levererar en tjänst till lagret ovanför, så vi vill leverera en tjänst som överför SDU:er data från övre lager felfritt och levererar de här paketen i ordning. Så vi får inte skifta om dem i ordning, utan de ska levereras i rätt sekvens och felfritt. Man får inte lägga till några paket eller dra på några paket. Alltså man får inte duplicera paket och paket får inte försvinna. Så att vi vill att de levereras i rätt sekvens, utan fel och utan duplicering. Trots att lagret under oss gör alla de här sakerna. Alltså den SDU:n som vi, eller det paketet som vi skickar ner till lagret under från oss, är inte alls säkert att det kommer fram på andra sidan. Så vi ska på något sätt gömma problematiken i lagret under till lagret ovanför genom att utföra ett ARQ-protokoll i det här lagret. Okay. Så det är det som är själva syftet. Och då finns det några sådana baselement som gör att vi kan göra de här ARQ:erna. Och det första är då det kritiska, kan man säga. Att vi har ett sätt att vi mottagaren kollar om ett paket är korrekt eller inte. Och då använder vi de här feldetekterande koderna. Och då vill vi att de ska vara bra, det vill säga att de ska hitta i princip alla fel. Ingen kod är perfekt, så då och då så kommer vi släppa igenom ett paket som är felaktigt då. Och det kan ha katastrofala följder, så att det måste vi verkligen se till att sannolikheten för det är låg. Men vi kan aldrig garantera att den är noll. Det går inte helt enkelt. Och sen så behöver vi någonting som kallas för acknowledgements, eller kan man säga kvitton som vi skickar. Mottagaren skickar ett kvitto till sändaren och säger okej, jag har tagit emot det här paketet och det verkar vara korrekt. Och så finns det även sådana här negativa acknowledgements, och de är inte... Kanske de är inte lika vanliga som de här ackarna, men det är speciella typer av kvitton. Vi kommer titta lite mer på det sen kanske. Men ackar är definitivt viktiga. Och sen så har man då timers också för att kunna göra timeout. Det vill säga om jag skickar ett paket till er till exempel och jag inte får ett kvitto, ett ack från er att ni har fått den, så efter en stund så tror jag att då har den nog försvunnit och då skickar jag igen. Och då behöver jag en timer för att hålla reda på detta. Okay. Så det här är baselementen då. Och sen så kombinerar vi dem på olika sätt för att forma protokoll som är mer eller mindre komplexa och därigenom också ha mer eller mindre hög prestanda. Så återigen vill vi ha hög prestanda och låg komplexitet. Och de funkar inte alltid ihop.
Okej, okay, så det allra enklaste ARQ-protokollet vi kan tänka oss då, om man först tittar på det här problemet, så kan man tänka sig, okej, okay, men låt oss göra det på följande sätt. Vi har en sändare. Återigen, jag befinner mig i ett lager. Så säg att jag är sändaren. Jag befinner mig i ett lager och jag får SDU:er från lagret ovanför. Det vill säga jag får data som ska skickas över kanalen. Vad jag gör då när jag får en SDU ovanifrån, det är att jag lägger till min header och så lägger jag till mina checkbitar, CSE-bitar typiskt sett. Och så har jag en ram och det trycker jag ner i lagret under mig och så skickas det över då till mottagaren. Samtidigt som jag skickar det då så startar jag en klocka och efter en viss timeout, som är en parameter i det här protokollet, så anser jag, om jag inte har fått ett ack från mottagaren inom den här tiden, så då har den här ramen troligtvis försvunnit någonstans på vägen och då skickar jag den igen. Och är det så att jag får ett ack från mottagaren, då anser jag att okej, men då är den här ramen levererad och då kan jag ta nästa paket ovanifrån, lägga på en header, CSE, trycka ner, starta en timer och repetera det. Så sändaren är ganska enkel. Den tar emot, formaterar, skickar och återskickar om den får timeouten slår till. Mottagaren kanske är ännu enklare. Den kollar helt enkelt den mottagna ramen om den tror att den är fel i det. Och då använder den här feldetekterande koden för att göra detta. Är det så att inga fel är upptäckta, då levereras den här SDU:n till lagret ovanför. Helt enkelt. Och sen så skickar man en acknowledgement då till mottagaren. Till sändaren. Och är det så att fel har upptäckts här. Om jag är mottagare och får en ram som det är fel i, då kan jag inte göra så mycket med den, för att jag kan inte lita på något innehåll i den. Så då slänger jag det bara. Och jag slänger den med tillförsikt, för att jag vet att sändaren har en timer som kommer att slå till ändå. Och så att jag kommer få samma ram igen. Någon gång. Okej. Okay. Så var det här klart? Ja. Okej. Okay. Problemet med det här är att det inte fungerar då riktigt. Det är nästan rätt, men inte riktigt rätt. Och då ska vi se vilka problem som kan uppstå. Och faktum är att de här återsändningsprotokollen är lömska i att de verkar ganska enkla, men de har de här subtila sakerna i sig som gör att man kan tänka fel. Det är lätt att tänka fel i detta. Så om vi har en sändare där sändaren får en SDU ovanifrån, vad gör man med det? Jo, man lägger på en header, SDU:n i mitten och sen CRC och skickar den över. Och så kommer den fram. Och samtidigt så startar man en timeout här också. Okay, så nu har sändaren gjort sitt. Det här är vad sändaren gör. Vad gör då mottagaren? Jo, mottagaren tittar i den här ramen här och kollar, har fel uppstått eller inte. Och är det så att inga fel har uppstått, det vill säga CSE:n verkar korrekt, då skickar vi upp det till lagret ovanför. Och så skickar vi då en acknowledgements, ett kvitto till mottagaren, till sändaren. Okay. Så mottagaren skickar till sändaren här då, bakåt länken så att säga. Okej, okay. Och då ser vi här att det är en ram som är det kan man nästan se här på bilden, att den innehåller ju som lite data, medan det här innehåller bara ett kvitto här. Och det här är en betydligt mindre paket än vad det här paketet är. Och den här kallas för en informationsram och det här kallas för en kontrollram. Den här kontrollramen har inget data från lagret ovanför i sig, utan det är bara för att kunna exekvera det här protokollet, och det kallas då för en kontrollram. Medan det här är liksom själva payloaden, det som jag får ovanför lagret som verkligen ska skickas över. Ja. Så allting som är orange här är overhead. Någonting som inte är direkt till nytta för lagret ovanför, men sånt som behövs finnas där för att protokollet ska kunna fungera. Okej, okay, så det här verkar ju bra då. Och sen så kommer ju då nästa SDU från lagret ovanför som vi då lägger in i en header och så skickas det här över kanal och så försvinner det på vägen här då. Och den här, att en ram försvinner, det kan bero på flera olika mekanismer, lite beroende på vad lagret under gör. Om det är till exempel ett paket som vi skickar över internet,
så kan ju det försvinna i en router någonstans som har fullt i buffrar, eller det blir slängt av någon anledning då. Är det så att det är på ett länklager där vi har en direkt kontakt mellan mottagaren, så kan det vara så att om det är över wifi eller någonting sånt där, så är det inte säkert att mottagaren kan avkoda det här. Den kanske inte ens hittar att det var en RAM som skickades. Det kan bli synkroniseringsfel, eller det kan bli något annat som gör att ramen aldrig kommer fram. Eller så kan det vara så att ramen verkligen kommer fram, men det har uppstått fel i den, och CRC:n säger att det här fel har uppstått, och då slänger mottagaren den. Okay. Så det finns flera mekanismer som finns i den här explosionen då. Men kontentan av det hela då, det är att mottagaren inte fick någonting, eller inte litar på den ramen som mottagaren fick då. Och vad händer då? Jo, vi har en timeout här, och då så skickas den här ramen igen, och förhoppningsvis så kommer den fram då och kan levereras till lagret ovanför. Så att det här ser ju bra ut. Det verkar ju kunna klara av fel som uppstår. Och det var ju det som var själva syftet då. Okej, och nu ska vi se varför det inte fungerar. För att det såg ju rimligt ut då. Men det finns ett annat felfall här då. Ja, just det. Sen så skickas det ju NAC här också. Men det finns felfall som det här protokollet inte klarar av då. Och problem nummer ett är när vi tappar ACK:ar på tillbakalänken. Vad händer då? Jo, om vi då skickar en ACK tillbaka här, det vill säga att vi gör en acknowledgement på den ramen, och den försvinner, då slår ju timeouten till här, och så skickas den här ramen igen. Och om den här ramen kom fram, så tyckte ju mottagaren, ja men vad bra, nu fick jag en ny ram. Och så levererar det till lagret ovanför. Ser ni vilket problem som har uppstått nu? Det är ju samma SDU som levereras två gånger då. Så här har vi duplicerat. Mottagaren liksom har glatt skickat upp de här SDU:erna till lagret ovanför, och vi har helt enkelt duplicerat de här SDU:erna, och det är inte bra. Det här kan definitivt ställa till problem för lagret ovanför. Okej, nummer två är att om vi nu har satt den här timeouten, det är ju en parameter som vi sätter. Om vi sätter den lite fel, det vill säga att vi sätter den lite för kort. Det kan man ju säga att sändaren är lite nervös. Liksom. Om man inte har hört något efter två sekunder, så skickar man ett meddelande igen. Så det är en lite nervös sändare här, kan man säga. Men i alla fall så skickas den här, den kommer fram, den levereras. Och sen skickas den ju igen, i och med att timern slog ut här. För att den här ACK:en kom fram för sent. Den här ACK:en skulle egentligen ha ackat den här transmissionen. Den transmissionen, inte den transmissionen. Men den här levereras igen. Så här återigen så får vi en duplicering då. Okay. Och vad som är ännu värre då, det är om vi nu skickar, kommer det upp en ACK här. Mottagaren här vet ju inte om den här ACK:en är för den sändningen eller den sändningen. Den kommer gissa för att det är från den sändningen. För det var det som den sist gjorde. Så den kommer att skicka nu SDU1 här, och säga att den försvinner på kanalen. Och det kommer en ACK från den där sändningen upp hit innan timern går ut. Så kommer sändaren vara glad här. Den har skickat tre paket, en återsändning och fått två stycken timeouts. Och den kommer, eller förlåt, fått två stycken ACK:ar, och den kommer tro att det var ACK för den och ACK för den. Okej. Och det här ställer ju till trassel då, för att mottagaren har faktiskt ackat den och den, men inte den, för den har ju aldrig kommit fram ens. Ja, och så fortsätter det här då i samma mönster. Och vad vi ser där, det som är levererat här nu då, det blir två stycken SDU-nollor, ingen etta och två stycken tvåor. Det här är ju inte heller bra. Så någonting måste vi göra då för att ta den här första idén som vi hade, som såg jättebra ut och som visar sig ha problem nu, måste vi modifiera på något sätt för att se till att sändare och mottagare på något sätt synkar sig. Att man är överens om vad som är sänt och vad som är mottagare och vad som är ackat. Och det är egentligen ganska enkelt, och det är att man numrerar de här sändningarna.
och använder sekvensnummer som det kallas då. Nu står det ju siffror här i de här blåa fälten, men det är bara för att indikera vilken SDU i ordningen det är. En mottagare här har ju inte tillåtelse att titta i det blåa fältet. Så den kan alltså inte upptäcka att de här är likadana. Eller rättare sagt, även om den kunde upptäcka att de här var likadana, så kan den inte sluta sig till att det här är en duplicering. Det kan ju vara så att det verkligen var meningen att skicka två identiska paket i sekvens. Det är ju övre lager som bestämmer det då. Så att man kan alltså inte titta i de blåa fälten här i STU:erna för att bygga ett protokoll från det. För det är, liksom, det är inte tillåtet, det bryter mot designreglerna. Och det är en dålig design att göra det också. Så att vi måste på något sätt tillbaks genom allting här och jobba med headrar. Alltså det som vi har kontroll över. Jag i mitt protokoll, det är där vi kan lägga till information. Inte modifiera det blå, det är inte tillåtet. Okej. Så vad gör vi då? Jo, vi använder sekvensnummer. Och i princip så är det så att vi då ska numrera ramarna som vi skickar över kanalen. Och i det här enklaste protokollet då, som kallas för stop and wait, så räcker det med att vi numrerar att vi använder en bit som sekvensnummer, en nolla eller en etta. Alltså vi behöver inte numrera 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 etc. utan det räcker med 0, 1 bara, som vi kommer se. Så att sändaren har en tillståndsvariabel som kallas för S-last här. Och S-last är en nolla eller en etta, alltså en binär variabel. Och det kallas för sekvensnumret hos den sista skickade ramen. Okay. Så att den informationsramen som vi skickar innehåller den här S-last. Plus den SDU som vi ska skicka och en CSC. Det är det vi skickar. Mottagaren har också en tillståndsvariabel som kallas för R-next. Och tolkningen för det är sekvenstalet, sekvensnumret hos den ramen som den vill ha. Okay. Nästa ram som jag vill ha. Det, om jag är mottagaren då, så har jag den här R-next. Och det är det som jag förväntar mig ska komma över kanalen nästa gång. Det är inte det jag har fått, utan det jag förväntar mig komma nästa gång. Det som jag har tagit emot någonting och jag förväntar mig det här. Så att det här talet då är 0 om den sista ramen jag tog emot hade sekvens nummer 1. Okay. För att kom det en etta så vill jag ha nollan. Kom det en nolla så vill jag ha ettan. Så här. Det går cykliskt runt så här. Så att det är 0 om den sista ramen hade sekvens nummer 1, det vill säga S-last var 1. Och det är en etta om den sista mottagna ramen hade sekvens nummer 0, det vill säga att S-last var 0 hos den som, det som jag tog emot. Och det här kommer att lösa upp hela... Ja, just det. Och när jag ackar någonting så skickar jag med R-next till sändaren. Och det visar sig att det här enkla modifieringen till protokollet löser upp de här problemen som vi såg tidigare. Så att den här ramen som vi skickar, det är en ack. Och det är en ack för ramen som hade ett sekvensnummer som är den flippade versionen av R-next. Okay. Och det faller sig ut av det här helt enkelt. För att är det så att vi tog emot en etta, alltså en ram med sekvens nummer 1, så skickar vi 0 som är next. Det vill säga att vi ackar ram med sekvens nummer 1 och vice versa. Har vi tagit emot en ram med 0 så ackar vi det genom att skicka R-next 1. Så det är en liten, vad ska man säga, det är en konvention bara helt enkelt. I andra böcker så har man andra typer av state-variabler och sekvensnummer och sånt då. Men funktionen är detsamma, det är bara att logiken är något annorlunda. Det kan jag säga också nu när jag ändå håller på där att de här ARQ-protokollen som vi går igenom nu då, de finns i en uppsjö olika små varianter runt samma huvudtema då.
Så att är det så att ni läser på internet eller en annan bok så kommer det stå något annorlunda. Men huvuddragen i de här implementeringarna är de samma. Okej. Sen en regel här då, det är att mottagaren accepterar en ram bara om den har rätt sekvensnummer. Okej, så att om det dyker upp en ram med sekvensnummer S-last så accepterar mottagaren den om S-last är lika med det som jag förväntar mig. Det vill säga att om S-last är lika med R-next. Om jag är mottagaren och får en sekvens eller en ram så titta, hade den rätt sekvensnummer? Det vill säga, är det det sekvensnumret som jag förväntar mig? I sådana fall accepterar jag det. Annars gör jag något annat med den ramen. Okej, så att med de här tillståndsvariablerna och att vi skickar med tillståndsvariablerna i informationsramen och i ACK-ramen i header-fältet så kommer vi lösa upp de här problemen som vi hade tidigare. Då. Så låt oss titta på detta. Vi börjar initiera helt enkelt mottagaren genom att säga att med konventionen att den förväntar sig ram nummer 0. Det är det den förväntar sig i början. Så det här är initiering. Och nästa sak som händer då det är att sändaren får en SDU från ovanifrån. Och så gör den som vanligt. Den bakar in den här SDUn med en header och en CRC. Och i headern så lägger den till sekvensnumret. Och den börjar då per definition på sekvens nummer 0. Okej. Okay. Så den skickar ramen över kanalen här och då inne i headern så finns den här S-last och det råkar vara 0 nu då. Jag lägger inte till CRC igen här för att det får inte plats på figuren då, men den finns där förstås. Mottagaren då tar emot den här ramen och kollar CRC:n. Är den felfri? Ja, det var den. Och sen så går den in och läser av, hade den rätt sekvensnummer? Är 0 här samma som är next? Ja, det var den. Ja, just det, en timeout också. Och då levereras den ramen. Okej. Okay. Så att mottagaren är något modifierad här. Det är inte så att den bara accepterar en ram om den är felfri. Den kollar också att den hade rätt sekvensnummer. Det är det kritiska här då. Och så ska den här ackas då, den här ramen. Och det ackas helt enkelt genom att eller rättare sagt, först vad som händer är att om jag som mottagare har accepterat en ram med sekvensnummer 0 då vill jag ju ha sekvens nästa ram jag vill ha är ju en ettan. Jag har precis tagit upp nollan, då vill jag ta ettan nästa gång. Så R-next går från 0 till 1 när jag accepterar en ram och det är den som jag skickar tillbaks i min ACK-ram, min informationsram. Så nollan här kommer från S-last. Ettan här kommer från R-next. Och transitionen från när vi inkrementerar S-next är precis när vi accepterar en ram vid mottagaren. Här går vi från 0 till 1. Okej. Okay. Bra. Mottagaren då får till slut en ny SDDU. Och då så ska den skickas. Det vill säga att man uppdaterar först sekvensnumret. För den sista skickade ramen blir nollan. Då ska ju skicka nästa ram och då blir det en etta. Alltså sekvensnummer 1. Och så skickas det här över kanalen då. Men den där råkar försvinna. Så vad händer då? Ingenting. Det blir en timeout. Och så skickas den igen. Men då skickas den med samma sekvensnummer här då förstås. För det är ju fortfarande den. S-last har inte ändrat sig här. Och så blir det en ny timeout. Men här så hade den kommit fram så SDDU accepteras. Och då uppdateras R-next från 1 till nästa nummer, det vill säga 0. Det går ju 1-0, 1-0, 1-0. Och den här ska ju då komma med i acken tillbaks till sändaren. Det vill säga nollan här. I och med att det var R-next 0 här så är nollan som dyker upp här. Och då vet sändaren att den kan sända nästa ram. Och uppdatera då sitt sekvensnummer från 1 till 0. Okej. Okay, verkar det här något sån här klart? Okay. Den komplikationen man har här då det är kanske att det inte är 0, 1, 2, 3
i de här sekvensnumren. Och skälet varför det inte man gör så, det är väl att man kanske vill spara lite headerutrymme. Det här krävs det ju bara en bit i sekvensnumret. Det krävs inte ett 8-bitars heltal eller 16-bitars heltal eller någonting. Så det är ett sätt att spara bitar helt enkelt i headern. För att headern vill vi hålla kompakt, för det är ju bara overhead så att säga. Det slösar i på bandbredd. Okej, och sen så, men en viktig grej då, det är att förstå när man byter, när man uppdaterar de här state-variablerna då. Och då ser vi här att mottagaren uppdaterar sin tillståndsvariabel då den accepterar ramar. Så här och här. Sändaren uppdaterar sin state-variabel när den skickar en ny SDDU, det vill säga när den har fått en ny ACK. Då kan den uppdatera sin SLAST. Okay. Så att det är två saker som driver att de här ändrar sig. Och det är antingen mottagning av en korrekt ram med rätt sekvensnummer eller mottagning av en ACK med rätt sekvensnummer. Det är det enda som kan göra att de här tillståndsvariablerna ändrar sig. Ja, och sen så var det en ny SDD. Okej, ska vi se då hur vi blir av med de här problemen som vi såg i vårt första naiva protokoll. Och då kan vi börja med det problemet som vi hade med när vi förlorade ACKar. Och problemet vi hade var ju när vi skickade en SDU och accepterade den så ACKen försvann på slutet. Så att, vilket gör att mottagaren gör en timeout. Okej, och skickar samma ram igen som sen accepteras för att den kom fram felfritt. Det var det som var problemet då. Så att början är precis likadan som förut. Förutom att mottagaren här, när den får en felfri ram visserligen, vilket är bra. Men den har ju fel sekvensnummer, för den har sekvensnummer 0 medan den förväntar sig sekvensnummer 1. Så den här ramen kommer aldrig accepteras. Är ni med? Förvänta mig nollan, leverera nollan. Fick en ram, men förväntar mig ettan, men den hade sekvensnummer 0. Så jag vet att det här är en duplicering, den slänger vi. Jag ackar igen, samma sak. Säg till sändaren, nej jag vill inte ha nollan, jag vill ha ettan. Hörde du inte mig? Och den hörde inte mig från början, va? Det är det som har gjort att det blev en duplicerad sändning här, trots att den var onödig. Och då i det här fallet så gick ju den ACKen fram och då vet sändaren så här, jaha, men okej, men då har du fått ram nummer 0, då kan jag gå vidare. Och då kan den uppdatera sin state-variabel och skicka nästa ram. Och så fortsätter den så. Var ni med på att det här löste upp problematiken då? Men låt oss ta ett litet break här då och fortsätta om en kvart. Så vill jag veta vad det står i hockeyn. 0-0. Okej. Okej.